ska vi prata om Kina? Ska vi prata om... jag frågade dig där förut, jag fick aldrig något svar. Jag får för mig att rasism mot östasiater kallas för jingoism. Och varje gång jag tänker det så tänker jag så här, fast det låter också som att det bygger på någon typ av rasistiskt tillmäle till östasiater. Det låter lite så. Men jag skulle också inte dela upp det så, i östasiatisk. Det man pratar oftast om en allmän asiatisk. Därför att de flesta... Fast alltså det är lite oriental, alltså det är mycket som är lite konstigt där. Men jag förstår. Jo, men alltså ska man säga asiater så innefattar det ju en massa människor som inte har... Mm. Alltså, för att det här med ras är ju hittepå på samma sätt som kön är, eller ännu mer än kön är hittepå på många sätt. Och det är ju så här, det är för att hur vi delar upp folk efter ras är ju... utifrån en okulär besiktning där vi säger den här personen har lite snea ögon och svart hår, så det är en asiat. Bara det att de flesta skulle inte kanske, alltså Asien är skitstort. Så att om du är afghan så får du inte samma typ av fördomar riktade mot dig som du får om du ser ut som att du kommer från Korea eller Japan eller Kina till exempel. Så jag tycker att det är rimligt att prata om östasiater i den bemärkelsen, därför att människor kommer att tycka att de ser ut som en mer sammanhållen folkgrupp i allmänhet. Jag använder det här nya verktyget, ni vet det här, Google, och slog på jingoism, och det verkar vara en engelsk term för chauvinism. Ja. Det myntades av George Holyoke. I ett brev till Daily News den 13 mars 1878. Ja, jag vet inte. Jag får med att det finns ett ord specifikt för rasism som riktas mot. Men jag har inte tillräckligt bra koll på det. För att faktiskt veta vad det heter. Jag vill bara säga att någon har sagt det en gång och så har liksom fastnat. Hur som helst, vi kommer att prata lite mer om det. Ska vi börja i Atlanta kanske? Jag tror vi börjar i Atlanta. Det är väl jag menar, vi kan väl säga, vi har ju pratat och tagit upp lite i förbegående att det är ganska många grupper och det har skett ganska många våld, olika former av våldsuttryck, men framförallt väldigt många olika asiatiska grupper, men även i Europa, som meddelar att de upplever ökade hotbilder. Jag kan ju berätta att bara min egen flickvän råkade ut för att bli skriken på under lunchen av någon svensk som tyckte att hon kunde åka hem. Så det verbala abuset har ökat ganska mycket. Och det är naturligtvis väldigt många Rights Watch-grupper som har meddelat om detta under hela China virus och du vet hela den här hetsen mot Kina överlag. Och nu hände då ett dåd, och det är väl inte, alltså det är ju fruktansvärt naturligtvis. Samtidigt så är det väl, det är ju bara sånt här man nästan väntar på att det ska hända. Ett större dåd då. Där four courts saying Robert Aaron Long, 21, of Woodstock are related to shootings at two spas in Atlanta. The four others are related to shootings at another spa in Cherokee County. Long also faces an aggravated assault charge in Cherokee County. The next round, 5 p.m. Thursday, when four people killed near Aqua, Cherokee County, authorities said. Less than an hour later, four women were killed in two shootings in Atlanta, Fulton County. The victims in Atlanta were Asian women, as were two of the victims in Aqua, officials said. The two other victims were white and a man who was injured, who was stable. Vad personen har gjort är att åka på vad man kallar Asian massage parlors och öppna eld. Jag tror det är 3 stycken totalt. Och jag menar, det jag säger här är en bakgrund till det här. Liksom, vi vet inte vad det är för motiv exakt den här mannen har haft. Däremot vet vi ungefär, vi vet ju vad som har hänt. Vi vet att det har varit ganska stora varningar. Vi vet att det har varit ganska stor hotbild mot den här gruppen människor i USA. Och det som kanske är det absolut, det som hände direkt efteråt, dagen efter, så går polisen ut och har en väldigt lång presskonferens där man blandat går ut och säger så här. The investigators that interviewed him this morning and they got that impression that yes, he understood the gravity of it and he was pretty much fed up at then kind of at the end of his rope and yesterday was a really bad day for him and this is what he did. Remorseful?
I'm not going to go to. I don't know if he was. It was a really bad day for him. He felt bad, you know. He went out and killed a lot of people. Och då kan man fråga sig själv och sitta och fundera ett tag. Vad gör polisen här? Och det är ju egentligen det här som många blir på riktigt upprörda över. Därför att med detta. Polisen går ut och på många sätt försvarar. Här är ju många som då säger, tror ni att det har varit racial motivated? Och svaret från polisen, no, it's sexually motivated. Gick man ut och sa efter en grej. Och sen så går man ut och säger att han hade en väldigt jobbig dag. Han har haft en jobbig tid. Det är liksom... Och det är en lång presskonferens. Där polisen i all ärlighet bara hade behövt säga någonting i stil med vi vet alldeles för lite i nuläget. Vi kommer fortsätta våra förhör. Och vi kommer göra en utredning. Ni får invänta svar tills dess. Men av någon anledning så ska polisen vara med i spekulationer om vad det här rör sig om. Och också gå ut och på olika sätt försöka försvara en gärningsman. Det står i ganska bjärt kontrast till vad man till exempel gjorde med den afroamerikanska man som sköt ihjäl en Trump-supporter under BLM-protesterna. Som man åkte ut och avrättade. Lynchade blir väl rätt ord. Där du hade 10 poliser som åkte ut och sköt person. Det är ganska sällan man hör den här typen av försvar av personer som är skyldiga från polisens sida utan att ha några egentliga bevis. Alltså det är alldeles för snart. Du har gjort ett förhör med individen ungefär. Och du går direkt ut och ska vara med i en politisk debatt. Och det som är försvaret är på många sätt, och här får ju du ta vidare, kanske ännu värre. Nämligen att, nej men det är inte rasist. Han var en sexaddict. Det finns ju någonting här som har påpekats en ganska lång tid. Vilket är det här att när en person som är muslim eller bara skulle kunna vara muslim för att den är lite brun liksom, begår ett massmord eller försöker begå ett massmord, så säger man omedelbart att det här är terrorism, det här är politiskt eller religiöst motiverat. Och när en vit person gör samma sak så säger man att det här var en person som mådde väldigt dåligt. I det här fallet hade en dålig dag. Vilket är ju ett väldigt tydligt exempel på rasism, alltså strukturell rasism i mina ögon. Liksom att när en person, en muslim liksom kan aldrig ha en dålig dag. Utan då är det alltid att de är muslimer som gör att de skjuter ner folk. Den här personen ska ju ha varit djupt kristen bland annat. Och det är ju inte kristendomens fel att han har skjutit. Kristen ner folk. Fundamentalist skjuter asiater. Hade kunnat vara en rubrik. Ja, precis. Men det är inte terrorism, utan det är bara liksom, han är en lone wolf, han är en besviken ung man som begår gjorde ett litet misstag bara. Som försökte bota sitt sexberoende. Ja, och för det är ju liksom nästa grej då, att han ska ha sagt att han led av ett sexberoende och att det var därför han gav sig på de här kvinnorna på massagesalongerna. Och det finns så mycket i det här som är så äckligt. Och det första är just rasismen i att man är så villig att liksom släta över när en vit person begår ett sånt här dåd och inte ser det som alltså ett strukturellt problem eller ett liksom, som man gör med muslimer när de gör samma grej. Då är det så här, ja men det är islam och det är islamismen och det är terrorismen. Men här är alla blir liksom individer i det här. För vi är oförmögna att se muslimer som individer. De är alltid en del av ett kollektiv. Men vita människor är så här, alla individer. Och det är jättetydlig rasism tycker jag. Så tydlig som den blir, typ. Men, ja, och det är just det här, bara för att koppla in där. Varför är det konstigt att media kommer spekulera? Nej, media kommer inte spekulera. Nej. Alltså det man kan säga om man ska vara ärlig är att det har varit väldiga flaggor för ökat våld, ökat hot bland den här communityn. Man har flera rapporter, jag vet inte hur många, jag tog bara upp ett fåtal här. Men det är under hela året har man lyft det här, man har pratat om det här. Det har varit olika våldsyttringar som har varit direkt på grund av att man är kines, alltså eller asiat. Och på grund av Trumps upprepade retorik om de här sakerna. Det kan ju vara en eventuell fond till att möjligen förstå någonting. Betyder det att det här fallet absolut är det? Nej, det gör det inte.
Men det är väl någonting som skulle kunna vara relevant någonstans i rapporteringen att ta upp. Därför att det är inte någonting nytt och det har hänt flera liknande, inte så många som har råkat illa ut. Olika former av attacker liksom. Och polisen här ska bara inte gå ut och spekulera i de här grejerna. Alltså att medias kan spekulera i de här grejerna en sak. Att vi kan sitta här och spekulera, det är en sak. Det är liksom, det är fine. Men det blir oerhört tydligt vad strukturell rasism innebär när polisen går ut och gör bedömningar så pass extremt tidigt och verkligen står liksom 2 timmar och försöker förklara att nej, det är sexism och han hade en dålig dag. Liksom. Det är extremt dåligt optiskt. Och det blir inte riktigt bättre av att den här polischefen verkar ha varit ute i sociala medier och pratat China virus och lite annat som är tveksamt i sammanhanget. Du har ju lite artiklar där om just att hatet mot och hatbrotten mot asiater är ju på uppgång i USA. Mm. Som delvis liksom som eller, ja, majoritet. Jag skulle killgissa lite grann att det har mycket med corona att göra. Men det är omöjligt att säga. Mm. Såklart. Och vi alltså samma sak ser vi ju i Sverige. Mm. Det är ju inte bara. Nej, vi tittade väl på i Europa för någon vecka sedan om just rasism mot östasiater. Men jag vill ju såklart fördjupa mig lite i det här med sexberoendet, det påstådda sexberoendet. Och du kan få ranta mer om Kina och synen på Kina. Eller du kan få ta det nu så kan jag ranta alltså, Har du kollat upp vad som faktiskt hände så röstar jag för att du pratar först. För att jag har läst så jävla många konstiga olika nu att jag vet inte vad som händer längre. Nej, men alltså det är totalt, så det jag ska prata om det är liksom irrelevant för att det spelar ingen roll i det här läget. Det vi diskuterar är inte varför han gjorde det han gjorde, utan snarare hur man pratar om det och vilka narrativ man uppmuntrar trots att ingen faktiskt vet exakt vad som har hänt. Så att det är inte superrelevant. Vad vi kan titta på är ju så här, vi vet att det finns en ökande hotbild och ökade hatbrott mot asiater i USA. Och det skulle ju kunna säga att ja, men det här kanske var delvis triggat av det. Men vi vet ju faktiskt inte. Det är ingen som vet. Och jag vet inte om någon någonsin kommer veta till 100% heller. För det enda vi kan utgå ifrån är ju liksom, man måste ju gå igenom vad han har sagt. Man måste gå igenom vad han har liksom skrivit om i sociala medier. Man måste höra vad han säger själv. Men jag vill ju kritisera hur man pratar om det. Precis som att jag kritiserar polischefens uttalanden. Jag vet inte, vilket vill du ta först? Vill du titta lite grann på källorna för det ökade hatet mot asiater? Och då ska vi också understryka att det här är ju för att förklara varför man tror att det här skulle kunna vara en konsekvens av bland annat Trumps retorik mot Kina och sådär. Ja, alltså det är ju en längre grej som vi verkligen ska grotta lite i för att det är en större grej. Det här kan man egentligen säga bara i startskottet. Men jag tänkte det kanske bättre där. För att jag tycker att liksom, någonstans så är det ju liksom inte du vet bara för att ta det. Alltså, att säga att det hörs många märkliga röster och bland annat här. Varför går man ut och spekulerar? Och varför säga att han var sexberoende och det är därför? Förstår du? Alltså Men det är inte det du ska prata om. Du ska prata om det ökade hatet mot asiater i USA. Jag ska prata om sexberoende. Ja, men jag tänkte att du kan komma till det. Alltså jag vet inte hur mycket det är att säga där. Det har ju rapporterats om under hela året. Mm. Att det här finns. Det finns en annan världssak som kanske... Det finns en sak där jag kan säga. I många sådana olika, vad ska vi säga... Den asiatiska minoriteten i USA är ett väldigt bra exempel på vad man menar med systematisk rasism. Mm. Den lyfts ofta upp av olika högertänkare där man försöker visa, nej, men titta på asiaterna, de lyckas så oerhört bra i USA. Och det är falskt. De asiater som kom till USA under 1800- och 1900-talet och bland annat hade den asiatiska skatten på sig som de kunde få när som helst, fick inte gifta sig med vita och var tvungna att bo på andra platser i landet och den typen av exkluderingslagar som även slog mot dem, inte bara den svarta minoriteten, har lett till att väldigt många
av dem, alltså att asiater är en av de fattigaste folkgrupperna i USA om man räknar på helheten. Och det är det väldigt få på, som vill prata om det, för att just det här visar på att det är en sak om du kommer till USA väldigt rik med rika föräldrar för att plugga i ett par år, och det är en väldigt annan sak om du har blivit utsatt för systematisk rasism under en lång tid i ett land. Så det som är lite ironiskt där, att när det här tas upp av bland annat människor som Dave Rubin och Ben Shapiro och Sam, även Sam Harris tror jag har gått in på det här av och till för att försöka få asiaterna, när, ja, men vi ska inte prata, men asiater, titta på de här. Eller idén om att nigerianer på något sätt skulle visa, alltså tvärtom bevisar det här och pekar på typen av systematisk rasism och hur den slår mot olika folkgrupper. Och det är bara en viktig grej att ha i minnen när man pratar om det här. Och vara tydlig med, när folk tar upp det här som ett exempel, varenda gång såga ner på det, för det är bara falskt. Och be dem att prata och förklara exakt hur de här grejerna råkar komma. Prata om de lagar som inställs. Gör lite research på vad som hände och på den asiatiska historien i USA till exempel. För det är egentligen ett extremt bra exempel på vad systematisk rasism är och vad det gör med en minoritet över tid. Nu pratar vi sex och samlevnad. Snusk. Nu pratar vi snusk! Man är så himla snar att omedelbart skylla allting på sex. För det är väldigt lätt, vad ska man säga? Det är väldigt lätt att skjuta över liksom allt ansvar på det där. Liksom göra syndabock av saker som sex och porr och sånt. För att vi kommer liksom från någon sorts väldigt moralistisk syn på det i liksom västerländska kulturer. Där vi har liksom fått lära oss att det är syndigt och det är farligt. Och det kan liksom göra hemska saker med människor. Så det är väldigt tacksamt att skylla olika våldshandlingar och sådär på sex. Vi kan se det här dagligen i saker som hur antiporrrörelsen pratar om att man blir våldsam mot kvinnor om man tittar på porr eller så. Och jag skrev en text om det här för 2 år sedan nästan. Det jag pratade om precis där, vilket blev väldigt aktuellt nu, för att det är precis det jag ser att man gör. Att alla de här antiporrrörelserna går ju ut nu och säger, ja titta, den här mannen var sexmissbrukare och nätporren, det är det som har gjort det här och det leder till våld mot kvinnor. Nina Rung bland annat har gått ut och sagt i princip det. Alltså det hon säger är i korthet att ja, alltså jag säger ju inte att våldsporr gör dig till att, liksom, att orsaka våld mot kvinnor. Men om du är en störd människa och så ser du våldsporr, då kan du orsaka våld mot kvinnor. Så att det är liksom lite så här, det är väldigt, väldigt bekvämt att skylla på det. För att det är ingen som vill försvara det. Det är väl en del av förklaringen. Och en annan del av förklaringen är att väldigt många av de här som skyller allting på porren tycker inte att det ska påverka dem i någon mån. Så tittar man på de riktiga anledningarna som ofta är till exempel våld mot kvinnor, så ska man titta på gemensamma nämnare, så är ju till exempel liksom att man har druckit alkohol är mycket vanligare gemensam grej. Men, än att man har tittat på våldsporr. Men jag tror att Nina Rung uppskattar att kunna ta ett glas vin på fredagskvällen. Så att det är klart att hon inte kommer säga att vi måste förbjuda alkohol. Så att det finns en jävla massa dumheter i det här. Och bland annat så gick organisationen Exodus Cry ut. Exodus Cry är en evangelisk kristen organisation som jobbar mot sexarbete, porr och sådär. Och de är ju liksom helt sådär övertygade om att det här är porrens fel, för han var sexmissbrukare. Och liksom, de nämner ju inte så mycket om det där, att det här var ju en man också som var väldigt, väldigt insyltad i liksom evangelisk kristendom. Vilket blir intressant när man tänker på saker som att sexmissbruk, eller porrmissbruk vet jag specifikt. Jag skulle kunna tänka mig att det är samma för sexmissbruk, men jag har inte tittat på den statistiken. Jag däremot tittar på forskning runt porrmissbruk.
som är porrberoende, som för övrigt inte är en riktig diagnos, där man har kommit fram till att saker som, om du har vuxit upp i en väldigt religiös kontext, är en gemensam nämnare, eller vad man säger i forskningen, att det är en predictor för huruvida du kommer att söka hjälp för porrberoende. Och det säger är ju att du kommer inte att uppleva problem med din porrkonsumtion om du inte är i en miljö där du har blivit tillsagd att det är problematiskt, farligt, syndigt, fel att konsumera porr. Så att den här typen av liksom moralism och skrämseltaktik om porr skapar ju porrberoende hos folk. Och då blir det lite roligt att typ Exodus Christ ska gå ut och säga att ja, det här var ju porrens fel, på samma sätt som polischefen gör liksom. Det är sexmissbrukets fel. Ja. Och det blir extra äckligt för att det lägger på något sätt också skulden på de här kvinnorna som han sköt. Därför att de blir helt det är som så här, ja, men de är, det är liksom deras fel någonstans. Om inte de var sexuellt liksom, om inte han var sexuellt attraherad av dem, så hade han inte behövt skjuta dem. Nej. Det är så mycket som är äckligt med liksom den här retoriken, att problemet är liksom sexarbetet, inte att snubben gick och sköt en massa kvinnor. Ja, men det, och för att det blir i sammanhanget, och då kan man säga så här, men vad då, han vill liksom, ett, varför överhuvudtaget förklara? Du vet, ingen vet, det är så märkligt. Två, att i sambandet också gå ut och säga att han hade en dålig dag. Så han råkar skjuta 8 personer. Vad är en dålig dag? Va? Det blir ju, när man liksom lyssnar på det här, så blir det som att polisen står där och försöker försvara den här personens agerande. Genom att just säga att nej, men han var sexberoende. Mm. Och det här var liksom, det blir som att det här var en del i hans reformation som nykristen. Han hade kommit ur ett sexberoende och rensade sin själ genom att gå och liksom, alltså förstår ni vad jag menar? Det är så mycket som blir så här. Ni har ju läst värre konspirationer än vad jag har. Mm. Vi har. Ja. Chatten, ja. Alltså, nej, jag tänkte det, chatten. Ja, jag fick skicka några 10 sekunder nyss för att det blev lite för hårt. Men alltså, den här grejen med sexberoende, den verkar ju helt rimlig. Ska man döda människor för det? Nej, men det verkar ju som att det är en person som har blivit, alltså han har fått behandling. Han har sökt och fått behandling. Och sen gick han ut och dödade folk efter sin behandling. Sen gick han bra behandling. Till de ställena där han gick och köpte handjobs tidigare. Ja. Och vad tror du om den behandlingen han gick igenom? Tror du att, känner du att det var en bra... Scientologiskt bullshit. Mm. För det är sådana beroendehandlingar vi har liksom. Men, så att jag tog på sin höjd att han fick piller som gjorde det enklare för stunden. Om någonting så skulle man ju... Om någon säger så här, han har fått en behandling för sitt sexberoende. Så känns det som att där bör man börja undersöka, vad fan var det för behandling? Någonstans om man går ut och skjuter folk... Så börjar det kännas som att hela den här behandlingen, allting som är här, det blir bara en värre del av den här historien. Det är det här som är problemet med mycket av behandlingen av folk med sex/porrmissbruk. Därför att vi ska komma att sexmissbruk är inte en diagnos, alltså en erkänd diagnos. Så problemet, som jag har förstått det, disclaimer, jag är inte liksom neurolog eller något. Nej, men alltså, problemet som jag har fått beskrivet för mig när jag har läst om just folk som är kritiska till att man pratar om porrberoende och sexmissbruk och sådana grejer, det är ju att det här är inte en riktig diagnos på någonting som existerar, så är det så att de som behandlar det är ofta quacks. Det är sådana som har, och det här har jag sett i Sverige, liksom, folk som säger att de jobbar med mot porrberoende. Det är människor som har gått så här, 2 veckors utbildning online för att bli beroendeterapeuter, som för övrigt inte är en skyddad titel. Och det stora problemet är att människor som upplever att de har ett porrberoende har alltid någon typ av underliggande problematik. Och det kan antingen vara att du har en enorma skamkänslor runt din porrkonsumtion. Och det kan ju vara för att du
alltså för att du har liksom skam, du har skambelagts för din sexualitet. Det kan ju vara en sån enkel grej. Och det är det som är problemet, att du kommer aldrig att kunna ha en sund relation till din sexualitet, utan du kommer alltid hata dig själv för att du har en sexuell dragning till någonting. Mm. Det är lite som hur homosexuella som växer upp i en väldigt kristen eller annan religiös kontext liksom blir väldigt självhatiska och sådär. Och det här självhatet kan sen kanaliseras ut mot omvärlden. Det andra problemet är att om du har på samma sätt som du har ett beroende av sociala medier eller datorspel eller vad fan som helst. Alltså att du flyr från ett annat problem, eller det här beror på en annan problematik. Och det verkar som att många som söker för porrberoende till exempel har kanske OCD eller är bipolära eller något annat underliggande psykiskt problem som de skulle behöva faktisk hjälp för. De skulle behöva psykiatrisk hjälp och stöd. De skulle behöva gå i terapi för att liksom jobba bort tvångsbeteenden eller reglera sitt humör eller sådär. Och i och med att de går till en jävla ormoljeförsäljare som kallar sig porrberoende terapeut, så får de ingen hjälp med sina faktiska problem. Utan det de får är att komma till någon som säger, ja, du har rätt, det är dåligt och farligt att konsumera porr, det är väldigt dåligt av det att göra det, och nu ska vi hjälpa dig att sluta med det. Mm. Och så tar man bort den kryckan. Och, alltså, om det är ett kristet center, och det ska man komma ihåg i USA, så är det ganska evangeliskt hur man ska bota det där. Och det är också skuld, alltså du får bara, det är mer skuld, det är utomäktenskapligt men också väldigt dömande ofta mot kvinnor. Kom ihåg urskulds, den ursprungliga synden, alltså det är väldigt fokuserat på det. Och jag vet ju inte vad det är den här personen har gått för sån här grej, men jag menar, där skulle jag vilja gräva i sådana fall. Om någonting borde ju polisen genast, vad fan är, hur kan det, vänta här, den här personen har gått någon avvänjningsgrej, och det här måste vi kolla på, vad är det egentligen som håller ut och vad liksom, whatever. Det är så här, man bara wow. Nej, det är så mycket där i det här försvaret som bara blir så här, man bara wow. Om vi ska börja prata om att det är porrens fel att män mördar kvinnor, så ska vi liksom, jag vill alltid påminna om det här, att enligt Folkhälsomyndighetens senaste undersökning så konsumerar 71% tror jag det var, av alla män i Sverige på regelbundet. Och det är så här, det är inte 71% av alla män som går ut och mördar kvinnor. Så bevisligen så är det ju liksom inte porren som är den stora orsaken till det här. Det är bara dumheter att påstå. Sen så kan man ju säga att, precis som med allting annat som vi har pratat om, att det är klart att det inte är en enda faktor. Det är inte så att sekunden du har en dålig mamma eller dricker sprit eller kollar på porr så blir du kvinnomördare, utan det är klart att det är en kombination av saker som kanske är frontallobskador och olika psykiska besvär och porr och fan vet allt. För det är ju inte bara rasistiskt av den här polischefen, det är också extremt jävla patriarkalt att så här, för på något sätt blir det så oerhört förminskande att ställa livet av flera kvinnor mot en man har en dålig dag. Och tycka liksom att, ja, han säger ju inte det. Men det är lite den dom man får. Det sorgliga är ju att kvinnor som säljer sex ses ju som mindre värda. De ses ju som väldigt, väldigt disposable. När man tittar på seriemördare till exempel, och så är det ju väldigt ofta så mördar ju de just sexarbetare. Och anledningen till att de gör det är att samhället bryr sig inte om sexarbetare. Man ser dem inte som fullvärda människor. Och det gör att man kommer undan med det. Man har mycket lättare. Man vet att de här kommer inte deras död. Det kommer inte bli utredd. Förut så kunde man ju mörda homosexuella män av samma anledning. För att liksom, det var ingen som ville utreda det där. Så att liksom, det visar ju, det blottar ju också på något sätt det här underliggande kvinnohatet, specifikt då mot kvinnor som är olika typer av sexuellt utlevande eller förlösaktiga eller säljer sex. Att de är så här, de är lite disposable. De är liksom inte riktigt riktiga människor. Nej, det blir ju stora delar av antiporrrörelsen och antisexarbetarrörelsen också. Nej, det blir sammantaget så blir det så här. Det är återigen, alltså det har varit så mycket sånt på sista tiden. I alla så här desperata försök att bevisa att det inte finns någon strukturell rasism, och det är inte rasism, så visar man så
oerhört tydligt exakt vad man menar med strukturell rasism och vad det är som är innebörden av den. Sexism. Alltså, ja. Inte dessutom. Och det är, jag vet inte, det är precis som Linda Snecker säger rätt nu, som vi pratade lite om tidigare. Jag tänkte, ska vi hoppa in i, ska vi, alltså är ni beredda på det här? Har ni foliehattarna redo nu? Jag vill bara dra en sista grej på det här med sex. För att en grej vi ska komma ihåg, det här med porrmissbruk och sexmissbruk, när man, som man använder som ursäkt för seriemördare, så ska vi komma ihåg att Ted Bundy, som är en av de mest ökända seriemördarna i historien, gjorde ju precis det här. Han var ju, precis när han skulle avrättas, när han till slut åkte fast, så började han träffa en pastor. En så här evangelisk mormonpastor eller någonting. Jag kommer inte ihåg exakt vilken kyrka han kom ifrån. Och så gick han ut och sa att det var porren, det var våldsporrens fel att han hade blivit seriemördare. Mm. Vilket det var bullshit. Alltså det var så här, det fanns ingenting som tydde på det. För att allt han hade sagt fram till dess var ju liksom att ja, nej men jag blev så här erotiskt intresserad av tvärsnitt av vaginor på sexualkunskapen. Alltså han var en sick puppy. Ja. Men så fick jag använda de där orden. Så fick han en ursäkt. Så här, när den här pastorn kom så levererade han ju typ, ja men det var väl kanske porren. Och då kunde han skylla allting på porren. Det var inte hans ansvar längre plötsligt. Och jag är lite less på att man låter de här människorna göra så. Att man låter dem komma undan. För det finns också någonting djupt sexistiskt i det. Att det är så här, män får bete sig hur fan som helst. Och det är inte deras fel utan det är porrens fel. Indirekt det är kvinnornas fel. För att om inte kvinnorna liksom försökte få dem att bli sexuellt intresserade så skulle inte det här hända. Det blir så en väldigt så långsökt typ av victim blaming när man skyller på porren. Istället för att skylla på personen som gick ut och mördade en massa sexarbetare. Ja. Ja, det var min slutpoäng. En rant. Nej, men på många sätt så finns det ju någonting där. Och väldigt mycket skulle vara väldigt mycket enklare. Mm. Om man faktiskt... Alltså, om man istället för att hela tiden försöka leta en anledning lugnade ner sig lite. Jag vet ju att media inte kan göra det, men det är så märkligt. Och det är en sak om du har, som man ser liksom ofta, alltså oftast när man har någonting där man menar, alltså vad man brukar skilja på är ju olika former av hatbrott, och det är ju då det är intressant att egentligen titta på. Och det brukar ju vara att man har ett manifest, man har en uttalad vilja att döda folk. Och här återigen, det tål ju upprepas, så är ju högerextremismen utan motstycke den absolut största delen av den typen av våld. Ja. Det har bara blivit galet och återigen, det blir kul att titta på. Alltså, och det är så många sådana här exempel. Jag vet inte om vi skulle gå in i Vita rummet. Jag tror att vi kommer hoppa det. Men det är ju ett sånt här lokalt exempel på ungefär samma sak. Vi har hållit på ganska länge. Vi kanske ska mosmanna lite eller något annat lättsamt.